Oj, jag filmar. Brottas. Nej, vi har fred. Släpp mig. Släpp mig. Nej, du. Släpp mig nu. Gör det skrattet igen. Gör det igen. Gör det igen. Erik, titta hit och gör det. Varför ska du vara så stark? Oh, tjejbossing. Hallå, den här kommer gå runt på internet sen. Tjejer. Ja, kommer gå på internet sen. Är du rädd för fötter? Hallå, jag ska lägga ut den här på internet sen.